¿Vas tú una cosa a mí? ¡Fight, Tedelo! ¡Fight, Tedelo! ¡Fight! Kom igjen nu, följ upp! Fram, fram, fram! Pressa, pressa! Nåja, frisbee! Där!
Öppna händerna, öppna händerna, 30 sekunder kvar. Kom igen nu. Öppna händerna. Gå innan du sparkar. Rak höger först. Rak höger först. Vänta och klippa. 10 sekunder kvar nu. Du har 40 sekunder att sluta frisbee. Öppna händerna. Cirka bort. Stå innan. Alla är morsbeta. Vinnare på poäng efter 2-3 minuters ronder. Rövningarna, Johan!